Granit som bildas när magma från vulkaner får en långsam avkylningsprocess. Och granit, det är ju ett synnerligen hållbart material. Sprickfritt, hårt och tål tryck bra, vilket gör det väldigt lämpligt för gatsten, kantsten, byggnader och monument. Jag undrar hur mycket granit det egentligen finns här. Granit, det finns i norra Bohuslän, från Lysekil och norrut. Malmön, säger det som bor här, även om postadressen sedan 1930-talet är Bohus-Malmön. Malmön, det är en mycket vacker plats. Jag tog en del bilder där sommaren 2015. Och nu ska ni få följa med till Malmön 2015. Men också få se hur Uddevalla och Malmön är kopplade till varandra. Malmön, den är känd för sin kyrka, som är Lysekils gamla kyrka, som flyttades hit 1907. Ön, den är också känd för en kamp om namnet. Om det skulle vara Malmön eller Bohus-Malmön som namn på denna. Denna gång ska det dock handla om stenindustrin, som nog ön är mest känd för. Ja, stenhuggare är ett yrke som är mycket typiskt för Bohuslän under 1800-talets andra hälft och ungefär 100 år framåt. Här på Malmön så bodde det fiskare redan på 1500-talet. Och namnet Malmön, det lär vara känt redan under början av 1300-talet. Ja, nådens år 1842 startades dock det första granitstenhuggeriet i Sverige här. Det var ett bolag som skulle bli Nordens största, ja till och med det största i Europa, och bli känt under namnet Kullgrens Enka. Enka med E som man stavade på den tiden. Och det här bolaget skulle också förvandla betydande delar av Malmön till det här månlandskapet. Ja, innan stenhuggarens hammare tystnade här 1977. Året efter 1978 skulle även Kullgrens Enka upphöra som företag. Det går nästan att höra ljudet av stenhuggeri här på Malmön ännu. När företaget som skulle bli Kullgrens Enka grundades 1842 så var det maken till Kullgrens Enka, det vill säga Carl August Kullgren, som startade och drev företaget. Herr Kullgren, han var köpman och redare i Uddevalla och han fick redan som tonåring överta familjeföretaget. Och med tiden så slog han sig på att bli pionjär på havreexport till Storbritannien, och vid en Tysklandsresa 1842 slog tanken honom att man skulle kunna syssla med att exportera bohusgranit. Och bohusgranit kommer senare att bli mycket efterfrågat när det sena 1800-talets städer skulle byggas. Det blev gatsten, det blev kantsten, det blev sten till byggnader och det blev också sten till olika monument. År 1842, när stenbrytningen startade på Malmön, så skedde det tillsammans med Nils Eriksson. Ja, det var ju han som var kanal- och järnvägsbyggaren. Han som står staty utanför Stockholms centralstation. Och brytningen, ja den skulle ju förse bland annat byggandet av Trollhätte kanal med sten. En ombyggnad av fästningen Karlsten på Marstrand. Och den skulle också vara för export till utlandet. Nils Eriksson, han drog sig dock snart ur företaget. Och så gjorde ju faktiskt även C.A. Kullgren genom att han då dog 1851. Kvinnor hade ju rätt så begränsade möjligheter att starta och driva företag vid denna tid, eftersom de inte var myndiga. Men änkor fick ju driva vidare den döde makens rörelse. Och så gjorde Ulrika Kullgren under namnet C.A. Kullgrens Enka, vilket ju senare kom att bli Granit AB, C.A. Kullgrens Enka.
Men det var ju dock ändå så att det var sonen Ivar Kullgren som kom att leda bolaget. Och i många år leddes det då från det Kullgrenska huset i Uddevalla. Detta hus som byggdes på 1860-talet efter branden då 1859 och kvarteret brann ner. Jag undrar ändå om inte stenen i trappan till detta hus med all logik borde komma från Malmön. Även om nu denna gissning inte kommer från någon geolog. Företaget växte och det började bryta sten på fler platser i både Sverige och Norge. Och stenen såldes främst till Tyskland och Storbritannien. När företaget 1967 fyllde 125 år var det faktiskt den största stenindustrin i Europa. Men gatsten av granit och granit som byggnadsmaterial, det efterfrågades inte längre på samma sätt. Så plötsligt vände vinden och 1977 var konkursen ett faktum. Stenbrotten här på Malmön har verkligen skapat ett månlandskap och förändrat ön. Det startades ett antal olika brott. Stallebrott, Rävedalsbrott, Gulldalsbrott, Kvarnbrott, Västerbrott med flera. Det fanns även smalspårig järnväg på ön mellan Brotten och hamnen i Grönvik. Och det fanns till och med lokstall och verkstad för att underhålla lok och vagnar där. År 1893 blev det en kortare rälsväg till och 1907 till 1908 byggdes järnvägen som på 1940-talet kom att vara över 8 kilometer lång. Totalt kom 2 ånglok, 1 motorlok och 4 ackumulatorlok att rulla här. Innan järnvägen försvann 1962 och 2 lastbilar tog över dess uppgifter. I hamnen i Jo står detta lok som kanske längtar tillbaka till Malmön. Det byggdes 1937 av Ornstein und Koppel i Berlin. Mycket granit, bland annat i form av gatsten från Malmön, hamnade säkert i Berlin och blev så kvar där länge, framförallt i den östra delen. Loktillverkaren Ornstein und Koppel, som hamnade i den östra delen av Berlin, den fortsatte att tillverka lok ända fram till 1981. Dock som ett statligt företag under namnet Volkseigener Betrieb Lokomotivbau Karl Marx Babelsberg. Gatsten i många städer åter på modet idag. Men den huggs ju inte längre på Malmön. Även om det finns granit från Malmön i många städer i världen. Jag undrar om inte i alla fall någon av dessa slitna gatstenar här i Uddevalla kan komma från brotten på Malmön. Det brott som fanns på Malmön, det finns kvar idag, liksom det Kullgrenska huset i Uddevalla och ett ensamt ånglok i Jo, långt borta från Malmön.